att det ska. Nej, varför inte då? Ja, regnade. I would describe myself as an ordinary guy living a ordinary life here in Sweden. I'm a single dad and a school teacher. But I'm also living another kind of life. The Viking Age, it has such special characteristics. We don't have so much writing. All we have are the folk tales and stories to get a bit mysterious and exciting. There's a lot of misconceptions floating around about the Vikings. You might think of a big, tall, blonde man with horns on his helmet. And that's actually very far from the real pictures of Vikings. Of course, the Vikings were capable of violence as well. But the medieval ages were very violent times. So compared to other cultures, they weren't more violent than anyone else. Most Viking LARPs are usually about some big event, like a feast or a holiday, maybe some gladiatorial battle. Sort of like Game of Thrones without the killings. This particular LARP is about the death of a young king and the politics surrounding his funeral. But we are purely interested in the history and mythology of the Viking Age and having fun. We are not in any way a nationalistic movement at all. But I've noticed that as soon as I talk about my interest in Viking culture, people become worried that you are a racist or a Nazi. Nätverk som heter Vikingar mot rasism. Vi har ju märkt att många symboler och många saker som har med vikingatiden att göra blir kidnappade av extrema rörelser och framförallt rasister och nazister. Så har jag lite infomercial flyers om ni vill få med och dela ut om Vikingar mot rasism. Det är inte bara så här att det känns läskigt, utan jag tycker också att det känns pinsamt. Alltså det blir, det jag gör på något sätt förknippas med det. Jag skäms. Då känner jag att det är pinsamt. Man skäms lite för att bära tosammare. När jag går under i mina så här moderna kläder och så här ska till jobbet eller till skolan och sånt, så här, får jag nästan tvångstankar att jag måste så här, trycka undan tosammaren eller vad jag nu råkar bära på. Bara för att jag ska skämmas eller bli kallad rasist eller nazist. Jag har väldigt mycket tatueringar, det syns inte nu. Men en av de saker jag funderar på att göra är vikingatida tatueringar. Och då har jag funderat hur kommer folk se på mig om jag bär dem här. Our main forum is on Facebook. We're a group of about 1300 people. Who love Viking heritage very much. We are not the Nordic Resistance Movement. Even though they use our symbols and even though they try to take our heritage.
The Nordic Resistance Movement, NRM, are a neo-fascist group. They believe in the supremacy of the northern culture. Their main goal would be to prevent any other culture from entering the Nordic countries, according to their online propaganda videos. And the arrow that they use for their logo is actually a rune symbol from the Viking age. Och därför är de förrädare. De har öppnat upp vårt land för en invasion av främmande folkslag. De låter svenskar bli mördade, gruppvåldtagna, rånade, förnedrade. Och jag vill att ni tänker på allt detta. It was this guy, Fredrik Wedeland. He is the Nordic Resistance Movement's propaganda person, and he's actually from Kongel, my town. I live here in Kongel, not far from Gothenburg. To me, Kongel is the perfect small town. It's big enough to have everything you need, but it's still small enough to get some peace of mind. I live in Komarken. It's one of the more diverse areas in Kungälv. There's a lot of people coming from all different kind of backgrounds. To me, it's my hometown. I am a teacher at an elementary school where a lot of kids are first, second or third generation immigrants. Once in a while, I dress up as a Viking and teach the kids about history and culture. For me, it's important that they know that the Viking world is something inclusive, even if your background is from another part of the world. Okay, jag läser väldigt mycket forskning, vad man har hittat, vad man tror om vikingar. Samma den här, hatten, är också gjord. Det är äkta päls, också gjord. Efter ett rusiskt mönster. Och de hade vissa saker som var speciellt för deras kultur, till exempel kohorn. It was really in the 19th century that the nationalists started saying that Vikings were this kind of Germanic master race. But all the modern research says that Vikings intermixed with a lot of different cultures and a lot of different people from the Middle East and from the Americas. So the Vikings were very tolerant of other cultures and other people that they met, and they didn't adhere to the concept of nationalism. Och tyvärr så var det så när man började, när idén om nationalismen kom in, det var på 1800-talet. Och då tittade man på vikingarna. Tyvärr så var man inte så intresserad av vad som var sant eller falskt. En viking, han ser ju alldeles för snäll ut. Med bara den här hjälmen. Vi lägger på några horn. Och så gör vi han jättearg liksom. Hur gör man då? Det är så man gjorde att de tog horn. Ja. Så vikingarna har aldrig haft horn förrän man börjar ljuga om det på 1800-talet. Och tyvärr så tror ju många fortfarande att vikingarna hade horn. Det har de aldrig haft. These kids would be targets of the Nordic Resistance Movement. NRM are targeting Kungälv because there's been an increase of unemployment. People are losing faith in the system. And there's been an increase of people coming from afar. So it has a clear scapegoat group to pit these people against. There are good people living here. To me, who loves Kungälv, it's hard to watch. So I'm really seriously considering if I should actually try to meet the NRM face to face so that I can confront them about their use of Viking culture. Vi hinner inte bada nu. Det är dags att gå och lägga sig. I've been thinking a lot about the security of me and my family. It is a risk.
The Nordic Resistance Movement are famous for harassing people, both physically and on social media, even hurting them and their families. Oh, nej. Oh, nej. Jag får släpa med den till butiken imorgon och så får jag byta den mot en nyare modell. Here in Kungälv in 1995, there was a 14-year-old boy called John Horn who was severely beaten and tortured and then murdered by Nazis because he was anti-racist. Det är de ord som jag tycker som ska användas i det här sammanhanget. Det är ett exempellöst fall av det meningslösa våldet i vårt samhälle. John, det var vår son som vi älskar och han var innehållet i vårt liv. Det var han vi jobbade för, det var han vi bakade brödet. This murder was a big shock for everyone here in the region. And so a teacher, Christer Mattsson, started the Tolerance Project here in Kungälv. Det är väl ekonomiskt lönsamt att ta emot flyktingar. Jag håller väl med om det då. Men i alla fall på det sättet att det är inga riktiga flyktingar som kommer in. It's an outreach program to prevent young people from joining radical groups, which grew and grew. Christer is regarded as a leading academic on extremist right-wing groups in Scandinavia, and he actively works to de-radicalize neo-Nazis. My hopes in meeting Christer is that I can share some of my experience and maybe hear some of his. And I would like some advice from him on how to approach and talk to the Nordic Resistance Movement. Hej, hey. Robin. Hej. Christer, välkommen. Tack, trevligt att vara här. Ja. Så härligt att få träffa dig äntligen. Ja, ja. Nu har du ju forskat länge och jobbat länge med det här. Men det började ju väldigt tidigt för dig, va, i din karriär också. Det handlade egentligen om Sverigedemokraterna. Jag hade en föreläsning om Sverigedemokraterna. Och kom att bli utmanad av en elev som visade sig vara då sverigedemokrat. Och det var en debatt inför andra elever och inför media och sådär. Och jag tillintetgjorde honom i debatten. Det är inte judarna som dödar människor. Det är inte judarna som förestod koncentrationslägren. Det är inte judarna som går runt på våra gator och rakar av sig hår på huvudet och misshandlar människor. Det är ni som gör det. Du kan inte överlåta det hatet på en annan folkgrupp som du inte vet någonting om. Du måste förstå det. Du måste skämmas någon gång. Så han förlorade den här debatten. Men förutom att han förlorade debatten så blev den här debatten en bakgrundsscenario till att han också blev åtalad för hets mot folkgrupp. Och vi hade ingen fällande dom i Sverige vid den här tidpunkten för lagen om hets mot folkgrupp. Och han kom att fällas i högsta domstolen. Så på det sättet så gjorde jag ju allt det som man förväntades göra på 90-talet. Jag tog en debatt med en rasist, jag vann debatten och problemet var att det där var hans radikaliseringsprocess. Han kom att bli aktiv nazist genom den här situationen. Och för mig är detta en djup erfarenhet av hur man inte ska göra som lärare och hur skolan inte ska agera om man inte vill bidra till radikalisering. Jag tog debatten och vann den, men jag förlorade eleven. Har du några tips eller några idéer om vad som hade kunnat vara ett bra förhållningssätt till ett sånt möte? Jag hade förmodligen börjat så som jag ofta gör när jag intervjuar personer med att fråga vem är du? För där i finns ju svaret på så väldigt mycket och därifrån visar det sig snart vilka vägar som är öppna för att gå vidare. Så då blir jag ju lite nyfiken på dig, Robin. Vem är du och varför gör du detta? Jag känner att någonting behöver göras helt enkelt.
för min egen skull och för min familjs skull. Att jag vill inte kunna sitta här om 30 år när min son har vuxit upp. Och han frågar, vad var det som hände egentligen? Och jag får rycka på axlarna och säga, jag vet inte. Jag tog inte tag i det där. The Nordic Resistance Movement is claimed to adhere to Viking culture and Viking values and trying to protect them from outside influences. But the Vikings themselves never had any such qualms. They traveled all over the world. There is, so far, only evidence that they embraced other cultures and other points of view. Embracing other cultures would be an anathema to a Nordic Resistance Movement member, since they are claiming that they want to preserve a very specific, very frozen in time version of Nordic heritage, which never existed. We're going to a meeting with the Nordic Resistance Movement. I never had that direct contact, only through social media with the NRM. On social media, I've had NRM supporters contacting me, commenting on something that I've shared or something that I've written on social media. And it usually just boils down to, you are wrong, this is how it is, and the conversation stops there. It's very easy to throw something out in that anonymous way and just leave it like that. That's why I believe in this face-to-face meeting instead. Unfortunately, most of my Viking friends live in Gothenburg, so they couldn't make it today. So I'm doing this solo. I'm very nervous. Some people might get violent. Yeah. And the police are here, that's good. So here we have the Nordic Resistance Movement. They're having a small speech, maybe 50 people. So here we have the counter demonstration. In Sweden it's become a thing to turn your back against the Nazis, to turn their back against everything that they stand for. And I would say that there are more of us than them. That's good. Ja. Jag var rädd för jag trodde först att det här... Ja, precis. Vi jobbar just för att nazisterna och rasisterna inte ska kunna få ta vårt världsarv och använda det. Ja. Bra. Jag var lite rädd. Nej, tänkte jag. Men gud, Robin heter du. Robin, ja. Lycka till, Robin. Tack så mycket. Vi är ett lite löst organisation med historieintresserade. Och vi jobbar då för att hålla vårt världsarv öppet för allt och alla. Och att nazister och rasister och andra främlingsfientliga inte ska kunna ta våra symboler och vårt världsarv och göra propaganda av det. Så det är därför jag är här. Tack. Det är massinvandringen i sig som utgör ett hot mot folk, och det är mångkulturen i sig som splittrar landet och skapar kaos i samhället. The Nordic Resistance Movement is not being challenged with logical arguments, with facts. I can understand that people get angry and get afraid and just want them to go away. If I do not debate the NRM, if I do not show other people their faults, they will get new recruits. We have to show that these people don't know what they're talking about. Hi.
fall fram på 80-talet. Hej, Fredrik. Yes. Hej, Robin. Hej. Jag pratar svenska också. Okej. Vi är en litet nätverk av historieintresserade. Som du ser, vi gillar vikingatiden väldigt mycket. Ja. Hur tänker ni, jag ser att ni har tyrunan här, valt den som symbol. Varför har ni valt just den? Ja, den representerar ju Tyr såklart. Ja. Och Tyr symboliserar rättvisa, strid och kamp. Jag anser att vi, kulturen håller på att förstöras fullständigt idag. Att vi måste bygga upp en ny nordisk kultur. Och tyrunan är ju absolut en del av det. Så det är inte bara att det symboliserar strid och seger, det symboliserar Norden också. Jag skulle gärna vilja höra hur ni definierar folket. Till exempel då, jag har bott här hela mitt liv. Liksom. Vad jag vet så har mina föräldrar alltid bott här i Sverige. Mm. Skulle jag vara en del av folket till exempel? Ja, absolut. Okej. Okay. Hur definieras det? Vilka kriterier är det? Folket är ju de nordgermanska stammarna som tog sig hit för 10 000 år sedan. Alltså. Forskning har ju sagt att ganska mycket av vikingarna, de reste ju väldigt långt och träffade väldigt många olika folkslag. De åkte ju ända bort till Konstantinopel. Absolut. Och till stora delar av Asien och även över haven till Vinland, till Amerika liksom. Ja. Man har hittat gravar där det har varit människor som kommer långt ifrån alla olika platser ute i världen. Och det verkade inte vara ett problem där då liksom. Jag tror att rasblandningen var ganska försumbar faktiskt. Liksom, de här som inte passar in i folket och de ska bort, vart ska de då? De kommer ju från någonstans. Men om det är någon som är tredje, fjärde generationens invandrare. Ja. Som aldrig har varit i ett land. Nej, ingen, vi får ju förhandla då med regeringarna från de länder där de kommer ifrån. Kan de inte komma in där, då kanske det finns ett land med närbesläktad kultur, om man säger så. Okej, och om ingen vill ta emot främmande människor som har växt upp i en svensk kultur liksom. Ja, nej, men det får vi lösa. Hur tänker ni att man gör då? Ja, de ska ändå ut ur Norden. Det är nummer ett. Honestly, I can say that I was quite scared. I thought a lot about whether I should do this or not, but in the end I think I did the right thing. Even if the conversation I had with him sort of ended up hitting a brick wall. After Fredrik, I heard that somebody called out that they appreciated my clothing. And so I turned around and there was four or three guys standing there and looking at me. Snygga kläder. Tack så mycket. Tack så jättemycket. One of the young men said, well, maybe we have our differences, but we have something in common as well. The realization that there is something in common and we can talk about that. It made that connection possible. There's still human beings, and if we can see them like that, and if we can find something, anything that connects us, then we can build a bridge on that connection and we can start to understand each other. And maybe they won't feel so afraid and so angry. I believe that Nazism and racism in general is founded on fear and hatred. So far, I haven't seen any part of the world in any history books or any era where fear and hatred is conquered by fear and hatred. Hur man blir en viking. De första stegen på vägen. Att välja ett namn. Ett gott namn får man genom ädla handlingar. Du är ännu ung och bär ännu din fars namn. Men snart kommer du börja skapa ditt egen väg i världen och vinna ett eget namn.